Ett jäkla väder. Jag har varit så här i 3 veckor. Yes. Värst vad bruna ni är då. Ja, vi har chillat i Thailand i 3 veckor, vet du. Hade gärna kommit i vägens väg, men har inte ro. Inte vi heller. Hej. Åh, vad skönt att vara hemma igen. Meddelande från fritidsresor. Vet de inte att jag är hemma igen, eller? Jag har vunnit en resa i jultävlingen. Yes! Då kan jag och Nora resa ensamma. Make love in some nice, no one say. Få se. Du ska inte på någon resa. Jag har ett jobb till dig. Vad är det nu? Vi kan lika gärna försöka. Ta på dig jackan du, Jonas. Vi ska ut. Och så ser du så barnslig ut som du bara kan. Och kan du hosta lite? Det är så orättvist alltså. Det var jag som vann och så tvingar du mig att göra det här. Om någon ser mig nu så skjuter jag mig. God dag. God jul. Jag har med mig en julklapp från min pappa. Han kunde inte komma själv. Han ligger hemma och gråter förtvivlat hela dagen. Nej men, ja, detta var ju tråkigt. Mm. Varsågod. Men en resa från fritidsresor? Från Svensson? Ja men jag kan inte ta emot den. Jag har ju precis bara... kanske vi kan... Ja, säg till din pappa att han kan... Kommer tillbaka till jobbet efter jul. Hur gick det? Hur gick det? Ja, du måste jobba efter den här julen också! Ja!